Varmt välkommen till gudstjänst på Söderkåren idag. Vi har ju precis kommit in i det nya året och vi kan ju fortfarande inte träffas tillsammans i lokalen, men jag hoppas att du ändå ska känna dig varmt välkommen där du är hemma i din soffa. Jag heter Daniel Eriksson. Jag kommer att predika den här söndagen. Och ämnet som jag kommer tala över är Guds härlighet i Kristus. Vi har också med oss några som kommer sjunga och spela, och det är Tuas kapell. Och de kommer att sjunga sången Barn och stjärnor, Almighty God. Och avslutningsvis så kommer de att sjunga Jag vill göra mitt liv till en lovsång för dig. Varmt välkommen. Dagens bibeltext är hämtad från Jesaja kapitel 60, vers 1-5. Det står så här: Stå upp, stråla, för ditt ljus kommer, och Herrens härlighet går upp över dig. Se, mörker ska täcka jorden och töcken folken, men över dig ska Herren gå upp. Hans härlighet ska uppenbaras över dig. Hedna folk ska vandra i ditt ljus och kungar i glansen som går upp över dig. Lyft din blick och se dig omkring. Alla samlas och kommer till dig. Dina söner kommer från fjärran, dina döttrar bärs fram på armen. Då ska du se det och stråla av fröjd. Ditt hjärta ska bäva och vidga sig. För havets rikedomar ska föras till dig. Folkens skatter ska tillfalla dig. Vi ber tillsammans. Herre, tack att vi får vända oss till dig.
Låt ditt ljus få gå upp över oss och låt din härlighet få stråla över oss. Tack att du är med oss där vi är och att du aldrig släpper. Omslut oss den här dagen, den här gudstjänsten och den här veckan. Låt oss få vila i din ro och din frid. I Jesu namn. Amen. Jag tycker att det är väldigt roligt att ofta titta på så här olika program där man gör förändringar. Det finns de här programmen där någon kommer hem till någon och hjälper till att få ordning i kaoset. Jag tror att vi alla kan ha kaos i vårt liv och i hemma. Och ibland när de kommer hem till människor för att hjälpa dem att få ordning i köket eller förrådet så är det så mycket goda idéer och tips som man kan ta till sig. Och jag tycker det är kul att se just förändringen som får ske. När man ser den här trailern eller den här previewn inför ett sånt här program
Då brukar man liksom få se hur det ser ut före och så får man se små glimtar av hur det kommer se ut längre fram när allting är i ordning. Alltså det är ett före och ett efter. Och på liknande sätt tänker jag att det är med den här Jesaja-texten som vi läste. Det är ett före och ett efter. Jesaja-texten konstaterar att läget är dåligt. Alltså det är riktigt illa. Det är ett stort mörker över jorden. En stor svart tjock dimma över varje människa, säger texten. Alltså vi vet ju att det är ju inte så lätt att få saker gjorda utomhus eller ens inomhus när det här mörkret kommer över vårt land i vinterhalvåret. Och har vi ingen lampa, det går ju inte att få mycket gjort då. Alltså ingenting går liksom att hitta rätt i. Det här budskapet som Jesaja säger, det stannar inte där vid att det är liksom kört. Utan det beskrivs vad som är på gång, vad som ska komma att hända när Guds plan får komma in och sättas i verket. Det är om de här goda, glada, positiva nyheterna där Gud själv kliver in och ändrar utgången i historien. Alltså han tillkännager den slutliga segern och vad som ligger i framtiden. Alltså Gud, han ger en förhandsinformation eller kanske en preview där vi får liksom blicka in i framtiden. Över dig ska Herren stråla och hans härlighet ska visa sig. Folken ska vandra mot ditt ljus och kungar mot glansen av din soluppgång. Så sa texten. Och där i framtiden så säger Uppenbarelseboken att det kommer inte vara några orättvisor. Det kommer inte vara några brott överhuvudtaget. Utan fred och rättvisa, det är det som ska råda. Alltså Gud har en annan plan. Han ser det som vi inte just nu kan se. Och om du och jag kan liksom se in i den framtiden och se vad som kommer att komma, då är det lättare att möta det som sker just nu i vårt nuvarande här och nu. Alltså för tillfället när vi ser på saker runt omkring oss så känns det ganska avlägset det här som Bibeln talar om och som Jesaja-texten talar om. Men nuet är inte ett mått av framtiden. Människan, vi har ju rört till det så oerhört. Vi har gjort en stor röra, men Gud har inte övergett sin skapelse. Gud, han älskar sin skapelse och han kommer aldrig att överge den. Och därför sätter han sin plan i verket. Vi läste ju, stå upp och stråla. För ditt ljus ska komma och Herrens härlighet gå upp över dig. Vad är det för ljus som det talas om? Och för vilka har det här ljuset kommit? I några verser strax innan det här textpartiet så talas det om återlösaren. Alltså den som ska ställa allt till rätta. Han som kallas för Messias. Och det som Jesaja talar om, det börjar gå i uppfyllelse under Jesu tid. Eftersom Jesus är ljuset.
När Johannes skriver om det som Jesus är med och lyfter fram, då skriver han så här: i honom var livet, och livet var människornas ljus. Det sanna ljuset, som ger ljus åt alla människor, skulle nu komma in i världen. Alltså, det här handlar ju om Jesus, Messias, återlösaren, när han föds och kommer in i vår värld, det sanna ljuset. En ny tid får liksom bryta in. För när Jesus föds, då får Guds gryningsljus börja lysa upp över hela skapelsen, eftersom han är Guds ljus och Guds härlighet får börja bli synlig genom Jesus. Men var blir den synlig då? Jo, hans härlighet blir synlig genom Jesus, men den kommer också att vara över dig. Det är så som vi läste i texten. Innan Jesus lämnade lärjungarna på jorden, då säger han att de är världens ljus. Och de ska sprida Guds ljus vidare. Du och jag är världens ljus, och vi ska få sprida Guds ljus till världen. Världen kommer att få lysas upp av Guds folk, av hans församling, och Guds härlighet kommer att få lysa allt starkare och starkare. Och när det här sker, då kommer människor att söka sig till ljuset. Folk och länder dras till det här ljuset. Det är det som texten säger. Så därför uppmanas vi, du och jag, att resa oss upp. Stå upp. Alltså, räta på dig. Sträck på dig. Stå upp. Du är ingen förlorare. Du är en vinnare. Du står på den segrande sidan. Du har ju fått blicka in i framtiden. In i slutresultatet. Gud har ju avslöjat sin plan. Och hans plan är satt i verket. Så stå upp. Men du ska inte bara stå upp. Du ska stråla. Det här är en uppmaning till var och en som har tagit emot Jesu ljus in i sitt liv, att stråla. Men alltså, hur går det till? Ja, alltså, Jesus säger att vi ska vara ett ljus för andra människor. Men kan vi vara det i vår egen kraft? Nej, vi kan inte vara det i vår egen kraft. Utan det är ljus som får stråla genom oss. Det är ljuset från Jesus som får liksom lysa igenom dig och mig till andra. Jesus säger att vi ska med vårt ljus lysa upp för andra människor, så att de ser de goda gärningar som sker och prisar Fadern i himlen. Alltså, det som du gör, det kan få stråla fram Guds ljus. Dina handlingar. Men det är inte bara det som du gör. Efesebrevet 4:29 säger så här: att vi ska inte tala en massa smörja överhuvudtaget, utan bara tala det som är gott och till välsignelse där det behövs. För då får det bli till glädje för de som hör på. Så alltså, genom det sätt som vi talar med varandra och om varandra, så kan vi få vara till välsignelse och glädje. Där får Guds ljus lysa.
Och precis som Gud accepterar dig så ska du acceptera andra. Att upphöra med fiendskap, att få stifta fred, att förlåta. Där får Guds ljus stråla och det får lysa fram till andra. Vi kan få ge vidare det goda som vi har. Det som vi har fått helt fritt, det får vi ge vidare. Och när vi ger vidare så förändras atmosfären hos människor runt omkring oss. Aposteln Paulus, han sa till den lame mannen: silver och guld har jag inte, men det jag har, det ger jag dig. Och vi kan få ge vidare det vi har. Guds hopp. Vi får glädja oss i det fantastiska att Jesus kan göra så mycket mer än vad vi kan ens tänka eller ens drömma om. Så du har inget annat än att få vara stolt i Jesus. Guds härlighet kommer att få lysa över dig. För han vill att hans församling ska stråla honom i allt som den gör. Och ju fler som ställer sig upp och lyser Guds ljus, Guds hoppfulla budskap, för desto fler som får höra det, desto mer får ljuset spridas och påverka så att det får bli full dag. Så Jesaja-texten som vi har läst, den säger alltså att nuet är inte måttet på framtiden. Det är ett före och ett efter. Och det här efter, det är där som Gud visar på den framtid som han har förberett och som vi är på väg mot. Så res dig. Lys i allt som du gör. För Herrens härlighet, den går upp över dig. Gryningsljuset, det strålar allt klarare. Amen. Jag vill ge dig, o Herre, min lovsång. Jag vill tacka med skönaste ord för din kärlek och nåd som är gränslös. Jag vill tacka för allt gott du gjort. Jag vill göra mitt liv till en lovsång till dig. Där var ton skall en hyllning till dig bära. Och i dagar av glädje och dagar av sorg vill jag leva var dag till din nära. Om sången eller störas av oro och strid, Herre, öppna på nytt mina ögon så jag ser att hos dig är min frid. Jag vill göra mitt liv till en lovsång till dig. Där var ton skall en vill jag leva var dag till din nära.
I allt som vi gör så får vi lysa och stråla Guds ljus och Guds kärlek till människor runt omkring. Ta emot Herrens välsignelse. Herren välsigna dig och bevara dig. Herren låter sitt ansikte lysa över dig och han ger dig nåd. Herren vänder sitt ansikte till dig och han ger dig frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen.